fan vad han är långbord, kom lite närmare. Kom lite närmare för fan. Vi beats bara på torsdagar. Åkesson som håller på att larva sig ner i Grekland och skit. Det är inte riktigt farligt. Inte längre! Ja, han ska fan inte få komma hem i alla fall, för Sverige är ju fullt, eller hur? Punken tar en ut destruktiva tankar och inte in. Moshpitten är enda stället i världen där det inte spelar någon roll hur det ser ut, vilken sexuell läggning du har eller vilken hudfärg eller vilka kläder du har på dig. Det är en musik som alltid får en att bli glad eller på bättre humör. Även om den kan låta väldigt arg och destruktiv så är det helt tvärtom egentligen. När jag står på scenen så känner jag att jag så här trivs där. Att jag känner att jag kan vara mig själv liksom. Jag känner att jag... Det är det här jag vill göra i resten av mitt liv liksom. Man känner att man kommer in i en så här fristad där man bara kan göra vad man vill. Och det är bara skön sammanhållning mellan alla punkare, känns det som. Punken handlar om ett välkomnande och solidariskt liksom sätt att tänka på.